Står det REC? Hej på er och välkomna tillbaka till ännu en liten video här på min kanal. Idag har jag en gäst med mig. Mitt namn är Ilka Blick och jag är här idag och vi ska, vad ska vi göra idag? Vi ska reagera på TikTok. Oh my god, jag har aldrig gjort någon sån här video innan. Jag har gjort en sån här för typ 2 år sedan när det heter Musical.ly. Grejen är att jag tänker bara på hur det ser ut när man spelar in det. Att man står framför sin telefon och bara... Nej, men jag är inte så här, jag tittar inte så mycket på TikTok och så. Jag tänker inte att så här, jag har ju sett lite liksom så här, när en kompis med Emilio har visat lite, men jag har ju liksom ingen koll av, alltså så här, vad folk gör. Jag har sett någon som är så här sjuk, någon bara typ det var 2 typ tjejer som bara nej, jag kan inte säga det. Jag får panik. Och du får ursäkta om jag har värsta lök-andedräkten. Det jag tänker är att vi ska göra en såhär, alltså jag kommer inte orka gå in på appen och försöka liksom leta efter en massa skit. Så det finns compilations på såhär cringe och bara jobbiga saker på YouTube. Och då tänker jag att vi ska genomdrida här lite grann. Har du kollat ut någonsin innan? Nej, för jag vill ha en honest reaction. Ja, det är sant. Men gud. Compilation. Compilation. Eller heter det compilation? Compilation eller Compliation. Okej, men TikTok fail kom... Eller? Nej. Food surgery, what the fuck? I have hemorrhoids. Sluta! Okej, stopp. Nej, men vänta nu. Vad hände precis? Jag vet inte ens vad jag tittar på. Alltså, jag vet... Vart börjar den? Alltså, jag minns Musical.ly som så här... Cute kids typ som står och dansar lite musik. Nej, shit. Det här är så mycket värre än vad jag var förberedd. Nej, men jag blev jätte... Jag tror att jag blev lite ställd. Ursäkta mig, vad kollade jag precis på? Var det här som TikTok? Det var typ ett hotbrev. Vänta lite nu, jag måste bara vänta lite. Vad sa hon precis? My man is mine until I kill him and then it's Jesus' problem. Vad är det sjukaste jag sett? Okej, vågar vi kolla vidare eller? Ja, gud. Okej då. Annars får vi typ... Nej, men vi har kommit 1 minut och 30 sekunder in med det här. Och jag mår skit. Nej, men jag mår skit också. Nej, men de där var ju faktiskt lite gulliga. Det var ju liksom inget. I'm so deep in you. Nej men gud, det är gud, vad menar han med det? I'm going to stop and whisper in your ear. Don't you dare, baby doll. Nej! Jag var skit! Alltså jag var skit! Alltså folk måste ju skämta när de lägger ut där. Det som gör mig jätteobehagad är att jag inte tror att de gör det. Det är det. Nej, men för vissa typ som de paret, det var så här, de stod och typ så här, du vet. Man bara okej, det var ju inget, alltså det var ju inte så här, det är klart jag kanske inte skulle lägga ut det, men jag menar alltså så här, det är inget, de skämmer ju inte ut sig själva, men så här man bara I'm so deep in you. Alltså det här är ju, det här är fruktansvärt. Det är det enda jag vill säga. Jag mår som sagt skit. Alltså så skit. Jag hoppas ingen av dem typ halsfluss eller någonting. Det vore skitjobbigt. Nej, men var han seriös eller? Ja! Nej, men han kan ju inte vara seriös. Han måste ju skämta här nu. Tror du att det är på skämt eller på riktigt? Det är det jag vet. Nej, jag vet. För att det var liksom inte glimten i ögat. Det var så här, nu kommer jag verkligen viska baby doll will get what baby doll wants. Så det var fan det var han sa. Jag klarar inte av en sekund till av det här. Det var intensivt blick. Ja, verkligen. Oj, ögonbitarna. Jag måste säga dock, väldigt bra inlevelse. Ja, alltså, extremt bra inlevelse. Good lip-syncing, Shantae och Stay. Det är en väldigt bra mix ändå. Vissa är helt sjuka, vissa är såhär, okej. Och vissa är bara så här, ja, deep in you, så att säga. So take me, baby. Nej! Please, stop! Nej! Nej, vad gjorde han precis? Han bet sig själv väldigt, väldigt mycket i det.
inte tröja. Jag gillar ju face mest av allt. Men då var de... Men vad ska de nej, göra men nej. Nej. Ah! Nej, nej. Han men bara... De kastar de ner den i så här... För i USA finns det såna här som... Åh oh, herregud, nej! Oh, nej! Nej! Jag har sådana som bara... Maskiner som liksom tar ja, sönder. Som tar sönder. Nej men gud, åh oh, herregud. Nu kommer tappa det. Hon kommer tappa det. Cheers! The motherfucking tea! Nej men sluta! Nej, nej han kommer slå sönder sig. Han kommer... Ja, verkligen. Nej! Nej! Åh oh, gud! Åh! Oh. Jag trodde han skulle, alltså, jag trodde han skulle slå sönder sig själv och sitt liv alltså. Det var ganska snyggt. Ja, oh, det var faktiskt bordet bra. Bara... Jag blev lite nervös alltså. No, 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 no. Nej. Nej, jag får panik. Det kommer att attackera. Here guys. It's gonna attack. It's gonna attack. Nej! Nej, vad hemskt. Jag trodde de skulle gå sönder bara. Ja, men jag med. Det var verkligen försvann. Åh gud, vad obekväm. Nej men gud. Men den är väl där inne? Ja, men den är jättebekväm. Hon kommer slå sönder sig. Jag är jättekonfused. Jag med. Eller det kanske var ett myggnät. Mm. Då klick. Går det. Det går fan. Jag bara, är det här alltså glas eller? Vad det sjukaste alltså. Verkligen. Nej men. Nej men gud vad konstigt det här kändes. Nej men, nej! Nej mindfuck deluxe. Vad är det här? Vad är det här? Vad är det här? Vad är det här? Nej! Jag höll på att tappa det helt. Alltså jag höll på att fucking tappa det helt. Nej, man kommer slå sönder sig. Nej. Man kommer slå sönder! Nej, ja. Han höll på att koppla. Ja, jag fattar nu. Nej! Det här var jättekul. Det var faktiskt kul. Alltså TikTok fail är ju bäst alltså. Men det är väldigt mycket så här konstiga grejer. Du måste säga att det är väldigt mycket så här. Okej, topp tre. Han som var deep in you, fast han var ju väldigt han var ju väldigt väldigt liksom ja, alltså jag var bara såna card off guard. Jag vet, jag var så oförberedd och så bara, I'm deep in you. I'm so deep in you. Och sen vilken har vi mer? Den på bussen. Alltså det var nog min nummer ett. Nej men du såg dem där bak att de bara... Jo men alltså förstår du om någon hade gjort det här på bussen ja. Och så här, jag hade men hör man ut vad den andra spelar upp för något? Ja man inte hörlurar. Och sen den tredje då? Vilken var roligast? Den här var jättekul, den här med hon som sprang in i väggen. Hon som tappade glasögon också. Just det, just ja, det, just det. För det var verkligen på riktigt, det såg ja. Man var så här. Nej, jag skrattade så mycket när de bara När jag höll på min musical lite grann, när jag kollade på det, när jag reagerade på det så ja. Fanns det också väldigt mycket så här professionals som var verkligen så här jätteduktiga och så här synkade som fan och men som gör lite dansar och ja, alltså men sånt, verkligen koreografier och det antar jag fortfarande finns, men det är inte så jättekul att reagera på kanske. Nej, det är ju mer coolt. Det är ju om man ska reagera och kanske vara så oh shit, jäkla vad coolt. Ja. Det var ju mer en cringe eller typ fail variant liksom. Det är i alla fall allting för dagens video. Tack snälla för att du har varit med på min kanal. Ja, tack så jättemycket för att jag fick vara med. Vi har gjort en video på Angelicas kanal också där vi, alltså det som är att det är stressigt, det är blindfolded 6 minute makeup challenge som vi gör på varandra. Inte bara en som gör på den andra, utan vi gör det på varandra. Yes. Så att den finns länkad i beskrivningen. Alla Angelicas kanaler finns också där. Och med det sagt så vill jag säga tack för att ni kollade på den här videon. Puss och kram, puss och kram. Hej. Bye.